Jag måste in mot mikten alltså. Pikat? Hur fan dog du på grund av att jag pika? Jag sprang förbi. Jag är död. Där! Easy! Killa dig! Luta dem, luta dem! Du måste bara luta dem snabbt som fan. Jo men alltså det jag menar, leta first aid, first aid. Ta first aid eller medkit. Ja, ja. Ja, fan. Close. Fy fan vad nära. Jag fick fyra kills nice, alltså. Det där var fett nice faktiskt. Min första match, fyra kills, kom tvåa.